man kan gå där. Jag börjar med 15 år så jag slutar bara 2 år. Jag tänkte du får med havet när du går. Jag tänkte tillbaka vägen så tror jag ska gå längs strandkanten.
arrangören att vi ska gå hela vägen eller ja. But she said she didn't realise she had.
cette colonne.
Sunday though.